Jörgen Kvist heter jag, är vd för DGC. Vi är nätoperatör, levererar datakommunikation, drift och telefonitjänster. Och, eh, mina 20 minuter tänkte jag ägna åt att besvara tre stycken frågor. <coughs> Ursäkta mig. Det är under temat tillväxt. Först och främst, då, hur går det för DGC? Och den frågan kan jag besvara väldigt kort med att det går bra. Den andra frågan är varför går det bra, och Det ska vi bora lite mer i. Och Den tredje frågan, och den kanske viktigaste frågan, är hur ser vår framtid ut? Eller I varje fall våra eh, möjligheter framåt att växa, att fortsätta att växa. Den första frågan, hur går det? Ja, den gav jag redan svaret på. Det går bra. Ett sätt att visa det är att titta på något som många av er är intresserade av nämligen vår börskurs. Vi noterade DGC på Stockholmsbussen i juni 2008. Och, ja, det var runt 30 kronor, vi klev upp runt 60 kronor låg där ganska länge. Under 2013 så gjorde vi en resa upp till eh, ungefär 120 kronor har legat där under det sista halvåret. Så det har varit en, en ordentlig utveckling i bolagets aktie. Och en enkel förklaring till det är att vi också haft en väldigt fin finansiell utveckling i bolaget. Om vi tittar på helårsrapporten 2013 så hade vi då en omsättning på en halv miljard kronor och gjorde 62 miljoner i rörelseresultat så det var en rörelsemarginal på 12,5 procent. Men ännu viktigare kanske var att vi hade en organisk tillväxt på 20 procent. De här talen har fortsatt under q 2014. Eh, vi visade då en tillväxt på ungefär 14 och en rörelsemarginal på drygt 12 Vad beror det här då på? Vad har vi för förklaringar till att bolaget går så pass bra som det gör? Och då tror jag att Vi behöver backa bandet först. Och då blir det en introduktion till vilka vi är och hur vi har kommit dit vi är idag. Så att jag gjorde en liten historisk exposé. här med milstolpar. Och den första milstolpen och den får vara 1991. Det här är en bild på Jag själv till vänster och David Gertz till höger. David Gertz är också är bolagets initialer, DG Computer, stor, stor DGC för. Och David hade redan som 15-åring startat en liten verksamhet hemma i mammas garage. Och, eh, när vi hade tagit studenten 1991 så anställde han mig och ytterligare ett par kompisar och vi startade bolaget DGC. Här står vi det var vår första butik. på Då byggde vi persondatorer och konkurrerade med bland annat Lap Power. Som ni kanske kommer ihåg. Det här gick bra för oss. Vi var en av Sveriges större PC-tillverkare. Vi hade en fabrik visar vi här på, ute i Täby. Och eh, Först, vårt första bakslag det kom väl egentligen då i samband med att eh, vi hade en börskrasch och en it-krasch i Sverige. En stor del av vår kundbas försvann och vi hade vårt första och vår enda röda år under alla de här åren. Som tur var dock så hade vi redan börjat svänga om verksamheten från att bygga persondatorer till att plocka hem datorerna och drifta servrar Alltså, istället för att ställa ut saker ute hos kund så plockade vi hem dem och byggde upp en driftverksamhet. Det startade vi med 00. Och I samband med det så såg vi också att kunderna behövde konnektivitet till de här datahallarna. Så att vi gav oss in på datakommunikationsmarknaden. Och det var ungefär här som eh, internet började slå igenom i Sverige. Så det var en väldigt bra timing Vi kunde erbjuda fasta förbindelser. Det var ungefär då. Telia började sälja ADSL istället för de här uppringda förbindelserna. Om ni kommer ihåg dem. Så vi började sälja DSL-förbindelser och 0001 så började vi också gå in i Telias telestationer. Så att i de här, det här är ett sånt här kopplingsutrymme där man kopplar upp alla koppartrådar och möter varandra. Och här ställer vi då egen utrustning i de här telestationerna. På det sättet kan vi då bygga våra tjänster med väldigt oförädlade produkter från bland annat Telia, och höga marginaler. Den här idén då att leverera datakommunikation och drift den visade sig vara framgångsrik. Så vi har en fortsatt bra utveckling. Och ett naturligt steg för oss här 2005 det var att vi började leverera IP-telefoni. Det blev vårt tredje ben då i verksamheten. Och, det har ju att göra med, att jag ska förklara det närmare, det är att IP-telefoni har blivit en naturlig del av datakommunikationen. Det här gick också bra, fortsatte och nästa milstolpe 2008 då när vi noterar DGC. Fortsatt bra och 2013 hade vi vårt bästa år hittills. Den här tillväxten som vi hade 2013 den drevs framförallt av att vi levererade ut då datakommunikation till Sveriges alla ik butiker och Sveriges alla bankomater. Och Vi vann också den allra största datakommunikationsaffären som finns i Sverige, nämligen Svenska Spel. Sveriges alla då. spelombud och eh, Jack Vegas-ombud. Det är nästan 5000 eh, spelombud och restauranger och så vidare som vi kopplar upp. på Det här sättet. Det var historia om milstolpar. Vi har haft några i den här historien, även om vi har utvecklat vad vi gör för någonting, så har vi haft några gemensamma nämnare, en röd tråd, i vår strategi. Och den första och viktigaste strategin har varit att kunden först. Vi påstår att vi alltid har varit ett väldigt kundcentrerat företag. Vi har alltid haft det som vårt högsta mål. Vi ska ha nöjda kunder. Och inte bara nöjda, de ska vara väldigt nöjda. Det här är Peter Lilje, han är it-chef på Gina Tricot. Och han ska helst vara så här nöjd då. Han ska vara ambassadör. Han ska vara riktigt nöjd. Så att han kan rekommendera oss till andra och det genererar mer affärer för oss. En annan röd tråd i det vi har gjort det är att vi vill ha långa kundrelationer. Och på det sättet bygga upp stabila intäkter. Vi hade ju då ett Jobbigt år, det här var ju 2000-2001, då vi tappade en stor del av vår omsättning. Vi sålde hårdvara och vi bestämde oss att nej, men vi måste ha en verksamhet där vi har en stabil intjäning. Varje månad så startar vi inte på noll utan vi har abonnemangsintäkter. Så att det har vi byggt upp målmedvetet. Under 2013 hade vi 88 procent av våra intäkter på tjänstesidan var då repetitiva avtalsintäkter, långa avtal. I regel tre år men ibland ännu längre. Bankomatavtalet exempelvis är på sju år. Eller var det när vi tecknade. Och I regel förlänger vi också de här avtalen. Vi har en väldigt liten del tidsdebuterade intäkter. Det är ja, konsultinsatser och annat i samband med installationer uppgraderingar. och uppgraderingar. sen har vi engångsbetalda transaktionsrelaterade intäkter. Det är mycket kring leveranser. Att en del av, av intäkten får vi i samband med leveransen. Den, den tredje faktorn som jag tror har varit väldigt avgörande för oss är att vi till skillnad från våra konkurrenter, och våra konkurrenter är då huvudsakligen de stora teleoperatörerna. De har deras kundmålgrupp, det är alla privatpersoner. Från fem till hundra år. Det är alla företag och offentlig sektor. Från en till 100 000 anställda. Och den här, det blir ju liksom ett tjänstepaket som alla får take it or leave it. Vi har valt att fokusera vår verksamhet på en tårtbit av det här. Vi jobbar inte alls med privatmarknaden. Vi jobbar inte med Soho eller SME-marknaden i den meningen att några anställda eller några få, få kontor, utan vi siktar helt in med oss på företag och offentlig sektor som har verksamhet på många platser. Och typiskt då ICA eller Stadium eller Svensk Fastighetsförmedling. Ja, vi levererar alltså datakommunikation, drift och telefonitjänster och vi gör det till kunder som har verksamhet på många platser. Och Ni ser att de finns i alla segment på marknaden. Den gemensamma nämnaren är att man finns på många platser. Mycket retail. Går in här på gallerian här borta så har vi väl kanske 40 procent av alla de stora kedjorna. 65 procent av den svenska dagligvaruhandeln har vi. Kopplar vi upp på datakommunikationssidan Och vi har också då på bank, tjänsteföretag, utbildning och så vidare. Det här att fokusera på en målgrupp, det, det ger stora fördelar. Vi säger det att vi ska göra enkelt för våra kunder och våra kunder. För att göra det möjligt så måste vi känna deras behov. De har ett antal gemensamma behov och vi har haft ett antal kvalitetslöften. Vi har haft fem Stycken kvalitetslöften till våra kunder de sista 15 åren. De, de har fått stå kvar. Vi ska leverera rätt tjänst i rätt tid till rätt pris med rätt service och support och korrekt och vänligt bemötande. Det låter inte så märkvärdigt men jag tänkte att vi skulle kunna gå igenom det här. Vad menar vi med rätt tjänst? Ja, först och främst, om du har verksamhet på många platser så är det ju viktigt att vi som leverantör kan erbjuda samma tjänst överallt ha kontroll över den tjänsten överallt. Och då får vi den här täckningsfrågan då som är viktig. Här har vi byggt upp en konkurrensfördel. Vi har byggt egen infrastruktur i drygt 700 telestationer över hela landet. Så Där har vi vår egen utrustning. Därifrån vi realiserar våra tjänster. Och det här gör... Två, alltså för kunden så gör det att vi kan leverera en tjänst som vi har full kontroll över bygga den tjänsten så som kunden vill ha den. Det gör också att vi kan ha bra priser med höga marginaler. Vi köper alltså en, en, en råkoppar eller en svart fiber och förädlar den. Helt avgörande är tillgänglighet och säkerhet för de här kunderna. Förstår ni om vi har en stor ICA-affär vill man inte att datakommunikationen går ner om man behöver stänga kassorna eller Sveriges alla bankomater. Vi har byggt upp en väldigt redundant och säker infrastruktur i ringstrukturer. Vad gäller leveranskapacitet så är vi ett ganska litet företag. Vi är knappt 200 anställda idag. Men vi växer kraftigt. Om vi tittar på våra marknadsandelar på IPVPN. Det här är från PTS, Post och telestyrelsen. De gör en, en rapport. 2012 kom de ut med den här. Och då hade vi 9 av antalet anslutningar som ni ser här. Tele är förstås störst, den gamla monopolisten. Och sen är det TDC. Så vi och så efter oss Telenor och Tele2. Under de här två åren nu när vi har levererat ut framförallt allt ICA, Bankomat, Svenska Spel i år och ett antal andra stora kunder som OK, Q8, Bitsdata som är Scania, Volkswagens alla återförsäljare. Så med de vunna affärerna som vi har gjort så tror vi att vi kommer dubbla våra marknadsandelar och ha 18 procent av den svenska datakommunikationsmarknaden i slutet på 2014. Och Det har ju skett med egna leveransresurser allt väsentligt. Så att vi har en, en väldigt kraftfull leveransfabrik idag som, som klarar av stora leveranser. Rätt pris, vi går tillbaka till den här PTS-rapporten från 2012. Då ser ni att vi har 9 av antalet anslutningar men bara 4 av intäkterna. Det kan man ju se som man vill men ur kundens perspektiv är det jättebra. För kunden betalar i snitt ett lägre pris hos oss än vad man gör i snitt hos våra konkurrenter. Och Det tycker jag är en hållbar och stabil modell. Vad gäller rätt service. Vi satsar på den här lilla tårtbiten i marknaden. Kunder som har verksamhet på många platser. Vi vet att de har affärskritisk, affärskritiska tjänster i vårt nät. I våra, i våra drifttjänster och våra telefonitjänster. När de har problem så gäller det att vi svarar och uh, löser de problemen snabbt. Ett sätt att åskådliggöra det är att titta på vår support. Vi besvarar 90 procent av alla samtal inom 30 sekunder. Ni kan jämföra det med när ni själva ringer till Telia eller någonting och har problem med ert typ bredband hemma. Och uh, Vi löser i första kontakten 85 procent av alla ärenden. Vi har alltså Ja, vi har civilingenjörer som sitter i första linjen och löser våra kunders problem. Och vi är bemannade dygnet runt. Vad gäller ett korrekt och vänligt bemötande. Vi frågar våra kunder löpande hur de upplever att vi, vi har, de har blivit bemötta i våra kundinteraktioner. På en femgradig skala så ger de oss i snitt 4,5. Ganska högt betyg. Det här är en stor del av våra anställda. Och här är ju liksom vår företagskultur med att ha en serviceorienterad organisation men också ha en organisation som ja, där kamratskap är viktigt. det är viktigt att alla medarbetare trivs. Hänger ihop med det här. Det var varför jag tror att det har gått bra för DGC så här långt. Och en fråga som vi ofta får nu då. Okej, okay, det har gått bra. Hur kommer det gå framöver? Och frågan är ju berättigad. Om man tittar på hur vi har vuxit de sista åren här så har vi gjort det huvudsakligen genom att vi har vunnit många av de största datakommunikationsaffärerna i Sverige. Det här är de tio största privata vanen. Och det är ingen exakt lista, men det är en uppskattning som vi har gjort. Och då ser vi då att vi idag är leverantör till Svenska Spel. Sen är det TDC som har posten. Vi är leverantör till bankomaterna. Vi är tvåa på Svenska Kyrkan. Det är huvudsakligen Telia som levererar till dem, men vi är andra leverantör. Vi är leverantör till Ica. Vi är leverantör till OKQ8. Så av de tio största Ovanen i Sverige har vi vunnit fem så här långt. Så det är klart att ur det perspektivet så är ju tillväxtpotentialen lite begränsad. Vi har redan plockat ett antal frukter här på det här trädet. Men det finns fler mer att göra. och Då tror jag att vi behöver zooma ut lite grann och se hur den här marknaden ser ut och vad det är för trender på den här marknaden som vi jobbar på. Och den första Ja, det här visar vår tillväxtstrategi. Större kunder och ett större tjänsteinnehåll. För att det vi har lyckats med här va? Det är att vinna Svenska Spel, spela Bankomaterna på datakommunikationssidan. Men vi har två affärsområden till. Det är IT-drift och telefoni. Där har vi vunnit kunder som Huddinge kommun på driftsidan. Det är på telefonisidan. På driftsidan har vi ett stort samarbete med Unilever. Vad vi behöver göra här, den här tillväxtstrategin, är att inte bara växa uppåt här på datakommunikationssidan utan också till höger. Att leverera ett ännu större tjänsteinnehåll till våra kunder. Det är en tillväxtstrategi som vi har. Och tittar vi på de marknadskrafterna som vi har, vi kan gå tillbaka till den här sidan sen, så en gemensam faktor både datakommunikation, drift och telefonisidan det är att IT och telekominfrastruktur tjänstefieras. Om vi tänker att våra olika lager. Längst ner har vi infrastruktur, applikationer, information och processer. Och det är de här processerna högst upp det är där ett företag kan skapa konkurrenskraft. Det här längst ner, infrastrukturen, det blir mer samma sak som står ut hos kunderna och de vill köpa det här som en tjänst. Ibland kallas det här då att man köper i molnet. Och molnet har ni säkert hört talas om, cloud computing. Och, och Det kan ju vara allt från globala molnleveranser som att man köper Office 365 av Microsoft till att man har ett moln i Sverige, ett privat moln. Att vi bygger ett moln. Alltså en helt skalbar dedikerad tjänst till en stor kund. Det viktiga är att man köper någonting som en tjänst istället för att man köper hårdvara och timmar. Den, mark den trenden är jättestark på marknaden och den trenden är den som vi har levt på ända sedan 2000 och den tror jag kommer fortsätta under många år framöver. Det finns mycket kvar att göra här. Den andra marknadskraften, allt blir IP. Förut har det funnits olika teknologier för att föra över tv, radio, data, telefoni, röst Idag så använder vi internet och IP-nätverket för att transportera alla tjänster. Vi pratar om IP-telefoni fortfarande. Om några år kommer vi inte prata om IP-telefoni, vi pratar om telefoni och tar i för att det är IP-telefoni. Den analoga telefonin är på väg bort. I det här teknikskiftet har vi en fördel i meningen att vi har ingenting av de här gamla tjänsterna. Vi har bara de nya tjänsterna. Så vi har ingen gammal kundbas eller teknologi att försvara utan vi kan helt vara med på den tillväxten som är i marknaden. En tredje marknadskraft är att FAST blir mobilt. Om vi tittar på intäkter från slutkundsmarknaden från elektronisk kommunikation Då ser vi just det här att totalt sett har den legat på ungefär 50 miljarder ja, sedan 2001 så Det händer inte så mycket på totalmarknaden men i totalmarknaden händer väldigt mycket. Gamla teknologier försvinner, nya teknologier tillkommer. Och Ett jättestort skifte är ju att den fasta telefonin går ner. De fasta samtalstjänsterna, intäkterna från det går ner kraftigt medan de mobila samtals och datatjänsterna går upp kraftigt. På ett sätt är det här, ja, det är både bra och dåligt för oss, men ett mindre bra perspektiv i det här för oss, det är ju det att vi har inget eget mobilnät. Det finns bara fyra operatörer i Sverige som har det. Och vi har det inte. Så vi, här är vi beroende av att ha ett bra serviceavtal med någon av de st stora mobiloperatörerna. Det har vi idag tycker jag. Vi, har, vi hade förut ett avtal med Telia. Vi har, som inte var så konkurrenskraftigt. Nu har vi ett avtal med Tele2 som är betydligt mer konkurrenskraftigt. Och Vi ser att, att vi kan vinna affärer med Tele2 i ryggen på, även där det finns en stor del mobilt, både data och telefoni, i affärerna. Den fjärde kraften är att koppar blir fiber. Det här är mer specifikt på datakommunikationsmarknaden. Eh, här så ser vi att vi har en stor konkurrensfördel i att vi finns i så många telestationer. Därför att vad kostnaden blir för en fiber har att göra med vilket avstånd det är från stationen där du finns till slutkunden. Så Ju mer granulärt, som det heter, ditt nät är, ju närmare du är slutkunden desto bättre priser har du när du ska köpa fiber. Och Här har vi en stor fördel med vårt stora nät. En femte marknadskraft där jag tycker att vi är väl positionerade det är grön IT. Det pratar vi inte lika mycket om. Den här visar Greenpeace gjorde en studie, How clean is your cloud, i 2012 då man menar att eh, cloud computing, och det är då allting som finns i internet egentligen och Alla all hårdvara, och alla drifthallar, och alla mobilmaster och så vidare som levererar cloud computing eller internet i energikonsumtion går det om Ryssland och Japan om man jämför med länder. Det är bara USA och Kina som har större energikonsumtion. Så att, att internet och det här digitala samhället konsumerar enormt mycket energi är tveklöst. 80 procent av jordens energiproduktion idag är fossila bränslen. Då ser ni själva att det har väldigt betydelse. Vad är det för typ av energikällor vi i it-branschen och operatörer väljer? En annan fråga är vad händer med alla prylarna? Va? Ser det ut så här eller landar de i en soptipp vi jobbar mycket med våra miljömål och är, jag tror att vi var det andra eh, bolaget på börsen som i våra kvartalsrapporter gick ut med eh, att följa upp våra miljömål varje kvartal. I våra kvartalsrapporter. Och här ser ni då som, våra mål för energiförbrukning, växthusgasutsläpp och elektronikavfall. Avslutningsvis då, då när vi pratar om tillväxtmöjligheter. Det allra viktigaste egentligen som jag tycker talar för DGCs framtida tillväxt det är att vi bygger ett allt starkare varumärke i vår målgrupp. Vi blev Årets operatör 2013 sett av telekomnyheterna. Vi blev nu, alldeles nyligen, fick vi en utmärkelse som den bästa outsourcing och driftleverantören 2014 av Radar. Och Vi har fått också ett ramavtal med Kammarkollegiet som öppnar upp offentlig sektor för oss. Så med det så tycker jag att våra tillväxtmöjligheter framöver är väldigt starka. Tack. Det ser, det ser ut så. Um, du märkte att jag stressade på dig lite ja. där också. <laughs> um, väldigt stark organisk tillväxt. Ni har vuxit helt av egen kraft genom alla år. Det, vi har gjort vissa förvärv på vägen, men, men det har varit mindre kompletterande förvärv. Okej, okay. mm. för det som det slogs av det är att det ändå jag höll på att säga att ni är en liten aktör i den här branschen. Ni omsätter en halv miljard, så att det, är, det är inte litet. Men jämfört med de riktigt stora mm. så har vi ändå ett kluster av mindre bolag inom kommunikationsverksamhet på börsen, bland annat. Eh, ni är ett av dem. Det har skett en del strukturaffärer. Ser du något behov av att den här marknaden ska behöva omstruktureras ännu mer? Mm. Nej, alltså jag, jag ser inget behov av det i meningen att vi kan tänka oss att fortsätta göra vissa kompletterande förvärv. Men på den stora, som stora bilden då pratar man om att fyra mobiloperatörer ska bli tre exempelvis. Va? Det tror jag vore dåligt för den svenska marknaden och de svenska konsumenterna. så att Alla operatörer i Sverige idag tjänar pengar. Så att, jag tycker inte att det finns något stort behov av den typen av omstrukturering. Nej, och inte, inte heller i ert segment. Så med andra ord, mindre kompletterande förvärv i sådana fall. Det, det jag Teknik, upp. vissa nischer. Ja, eller förstärka det vi redan har. Mm. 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 Den här tillväxtkurvan ser ju väldigt imponerande ut och du nämnde att ni har väldigt långa kundrelationer. Svenska Spel, Bankomaterna till exempel nämnde du. Samtidigt så är är ju det lite grann risk när de ska omförhandlas. Mm. Vad har ni för några stora kunder som ska, kundavtal som ska omförhandlas närmaste tiden? Ja, nej, men det, det, vi har ju en kundbas. Alltså, det ska man ändå komma ihåg att, att ingen av de här kunderna står för så många procent av vår omsättning. Utan vi har, jag tror att vår största kund idag ligger runt 3-4 procent av vår omsättning. Så det är inte så att vi står och faller med, med någon enskild kund. Men det är klart att, att med den här tillväxtstrategin att växa med större kunder då blir vi känsligare för, för att tappa någon sådan. Och ibland så kan man ju tappa en kund, Det är skillnad på att tappa den av egen förskyllan, att man har gjort bort sig hos kunden och inte kunden är nöjd. Det andra är ju att kunden av andra strategiska skäl, man kanske gör förvärv och så, vidare, så kan man tappa kunden på det sättet. Och, och, ja. Det, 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 får vi ju, det, det kan man säga i baksidan med vår strategi kontra att ha 100 000 privatpersoner som målmarknad. Mm. Har vi några frågor i publiken? Ja, då ska vi se om vi har en mikrofon här någonstans också. Eller så får jag upprepa frågan. Om vi börjar med din fråga. då. Jag repeterar det, är grundaren kvar i företaget och aktiv och utvecklingen är fiber överspelat? Mm. När det gäller David Giertz så är han i högsta grad aktiv i bolaget. Han är anställd i bolaget, han jobbar med vår nätstrategi. Och sitter också i bolagets styrelse och är fortsatt bolagets huvudägare. Så han äger fortfarande majoriteten av bolaget. När det gäller fiber så är det framtiden. Så IP handlar mer om vilken teknik du använder eller vilket protokoll du använder för att föra över din information. Men det kommer att gå i fiber och det, det tror jag. Det, det är fiber som gäller kanske de kommande hundra åren. Och vi som använder mer och mer mobiler då? Ja, vi har det, mobildata kommer att vara ett komplement till fiber Fortsatt fiber. Fiber kommer att vara... Det, det, det är liksom där de, de, därför datamängderna ökar så här mycket. Ja. Så att för att hantera det så måste vi ha en star, stor fiberinfrastruktur i Sverige. Och sen Mobildatan det är liksom sista biten. Men i grund och botten så måste det finnas väldigt mycket fiber i backen för att klara den här explosiva utvecklingen av data i Sverige. Ja, Okej. Okay. Jag är rädd för att tiden går. och Du kommer säkert stanna kvar här om det finns några kompletterande frågor i pausen. Vi ska nämligen nu ha en paus. Och innan ni reser upp så ska jag bara då berätta att det är 15 minuter. och Vi kör igång 10. Tack så mycket, Tack Jörgen Kvist.